Hej och välkomna till Midnatts Let's Play. Och idag tror jag att det blir den sista delen av Outer Wilds. Vi är så pass nära slutet nu alltså. Om inte jag fuckar upp det. Det känns som att det skulle vara möjligt. Vi har ett par grejer som vi inte har kollat på alls. Kometen, Black Hole Forge. Vi har varit där, men vi har aldrig lyckats liksom komma in där redan. Quantum Moon. Och sen är det att komma in i Ash Twin Project. Vi börjar med kometen i alla fall. För det var den att snacka om att den dök upp när de precis hade misslyckats med experimentet. Så vi får se om de kanske gömde någon hemlighet där. Jäklar! Precis, verkligen. Den är liten, så den har inte mycket gravitation. Åh nej. Fucking röv. Nej, sluta! Du klarar dig. Och där har vi gravitation igen och jag skadar mig lite. Var man ju lite för snabbt där så trillar man ju ur gravitationen. Det är en grej vi inte har gjort än så länge. Vi har inte åkt skridskor än. Oh shit, det är ändå kan man göra. Jävla glidefysik här alltså. Mm-hmm. Alltså det här är ju bara en skridskosimulator. Kan man göra sådana konståkningstricks? Ja, ja. Det är som Tony Hawk's, pro skater. Oj, här är någonting. This is troublesome. It seems the comet wishes to submerge our shuttle into in ice. If you don't mind waiting here with it, Poke and I can continue to investigate the surface. Och sen sågs de aldrig. Ja. Oj. Eller någonting hörs i alla fall. Eller när man är nära solen så smälter isen. Vänta, va? Ship hull breach? Hur har det hänt? Okej, skeppet är inte kvar på kometen. Var är skeppet? Ja, var är skeppet någonstans? Inte vad det kan vara. Vadå? Vi var ju nära solen innan. Åh nej. Skeppet slungades av. Kanske. Ja, jag får det bra på bromsar. Japp. Helvete. Lever jag? Ja, du lever. Oj, jag bara snurrar runt. Kan du stoppa det? Nej, jag tror du har sabbat motorn och alla kontrollsystem och allting. Men jag överlevde. Ja. Jag vet, det var ett sånt spel där man har så här, du har 10 liv, sen är det kört. Då är det, ju... det är som en sån här pinballmaskin, du måste sätta in lite pengar. Yes. Jag är ruinerad nu alltså. Du har glömt att sätta in pengar i min dator de andra gångerna. Jag tänker vi kan börja med det nu. Det kostar 1000 kronor per försök. Åh, oh, shit. Åh, oh, där är det okej såklart. Tips är att inte krocka. Oh, jag ska prova det faktiskt nästa gång. Den här gången tänkte jag att jag ska krocka. Ja, det brukar inte vara en bra plan. Alltså, nej. Ja. Ja. Åh, men för helvete. Exit chip. Nej, vi är klara så nu. Vi landar ju tekniskt. Vi landar, ja jo. Jag klagar inte. Helt enligt plan. Det här var ju inget. Man kan inte finna så mycket här. Jag ska berätta vad det är. När isen smälter bort. Så öppnas en ingång. Så det var precis då liksom. Men du ser den skåran här. Ah, den är det. Okej, okay. Då får vi bara vänta då tills den kommer till solen. Ja, jag för mig att du fick googla den här skiten också. Jag var här vid fel tillfälle. Kom efter när det varit förbi solen bara. Men fan, här finns ju ingenting att göra. Det känns som att det är mycket i det här spelet som är typ så. Man måste vara precis rätt tillfälle. Mm. Alltså jag hade nog behövt googla mycket här tror jag. Mm. Men jag klarar ändå typ 80% själv. Ja. Men det är ju många försök. Det är ett spel där det verkligen är tråkigt att behöva googla. För att så mycket hänger på att man liksom tänker ut vad logiken är. Det är ju logiskt att när isen smälter, det är för att den kommer nära solen liksom. Men det är kanske inte det första man tänker på. Det är ju snarare så det ska vara än att man typ, som typ Atlantis sådana grejer. Man bara såhär, åh men herregud. Trodde ni att någon skulle hitta det där? Eller så här? Ja. Att det här är ändå relativt logiskt typ. Det är svårt, men ändå make sense. Okej, nu är vi inne alltså. Okej, Ghost Matter. Som vi nu inte kan ta oss förbi då kanske, eller? Nej, men här kanske. Finns fler tunnlar. Och... det är inte dit. Nej. Här då. Den verkar safe. Sen ner. Inte, eller? Ja, nej, inte där. Det var fel. Det här kommer inte vara det sista försöket. Jag är kallt nu. Ska vi in till mitten? Ska återskapa Armageddon. Borra oss in i mitten. Spränga den. Har du sett den filmen Armageddon? För länge sedan alltså. Ja, det är fan en av de dummaste filmerna som gjorts alltså. Jag kommer inte ihåg mycket. Men det är väl så här ett så här all-star team av astronauter som ska spränga en meteor. Nej. Det är det som är. De är inte astronauter. Nej. De jobbar på en oljerigg. Och så är det bara, visst, de kan borra. Och så är det typ så. Just det. De skickar in dem för att fixa det. Ah, ja, och så måste de utbildas till att bli astronauter. För det är ju lättare att utbilda dem på oljeriggen till att bli astronauter än att utbilda astronauterna till att borra. Ja. Okej, innan du går ner nu, Felix. Ja. Där. Bruce Willis was here.
I'm receiving much stronger energy readings now that we're beneath the crust. Whatever it is must lie somewhere below, closer to the comet's center. And I'm starting to think it's more dangerous than we realized. Keep the shuttle warm for us, Clary. We'll return the moment we identify the source of the energy readings. Man kommer inte ner här. Nej. Men, dit upp. Dit upp. Till höger här. Ja, höger och sen vänster. Det tar väl långsamt här nu liksom. Ja, långsamt vet du fan om det kommer gå. Höger och vänster. Och sen hoppas jag det räcker. Ja, det gör det kanske. Ja, eller? Nej, vi kör. Nej, okej. Nej, nej. Oh my god. Den där har vi inte varit på. Nej. Kan man vara på den? Ja. Det betyder att man inte måste. Nej, alltså det är inte mycket man måste i det spelet egentligen. Alltså. Det är typ två grejer du måste. Två grejer? Allt annat är frivilligt. Men man hittar inte fram till de här två grejerna. Nej. Utan att typ det är mycket annat. Oj, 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 mannen. Ja. Titta, ja. Det är så. Ja, det, man är ju lite av en expert på detta alltså. Ja, ja. Det kanske blir så att du backar in i det. För långsamt istället. Ja. Och vi ska inte ner här då alltså. Nej, lite av en expert här. Han ligger någon nu. Det är en av dem. De två som gick ner och dog. Ny frågan. Kanske det finns lite spökmätare här nere. Det är safe nu. Okej, då så. Det är det de säger, det är att ghost matter, det är evaporates, vad säger man? Evaporerar. Evaporerar, precis. Så att här inne har det redan evaporerat. Här har vi Eye of the Universe. Fan, fett att vi hittade nu. Vad snabbt det gick ändå. Ja, jag ändå behövde inte ens ha de här koordinaterna eller någonting. Nej. The spherical stone casing here seems to be the source of the energy readings. No, rather the source is what's within the stone. I'm detecting some form of exotic matter. This matter is disturbingly volatile. If this stone were to rupture, the lethal matter within would rapidly expand completely, blanketing this star system almost instantaneously. And the pressure is still building as the comet approaches this star system. Return to the shuttle right now. The rest of our friends need to know they're in terrible danger. Så det låter ju inte så bra. Nej. De hade inte så kul här i dem. Det var kontentan. Det var 9 sidor, det var det jag fick ut. Det var, ja, det var tråkigt för dem. Så den kom från nära solen. Den här smälte. Ghost Battern kom ut. Och dödade allt. Det är de här spökenas fel alltså. Det är det, det, är det jag alltid säger. Mm. Spöken ligger bakom allt. Precis. Inte nu Felix. Dra inte dina konspirationsteorier här nu. Jag har en Facebook-sida. Gå med i den. Den heter Spöken gjorde 9-11. Men här inne fanns inget som tar oss närmare universums öga, va? Det kunde du bara sagt till mig. Jo, men det är ju inget kul med det Felix. Du bara såhär, ja förresten den här ghost matter, det kommer från den här. Du kommer bara sagt det, så kan vi spara en timme bara så. Ja, väntat. Men okej, nästa grej. Yes. Black Hole Forge. Det låg ju på, det var på någon Ash Twin grejerna va? Nej. Nej, eller man tog sig dit med hjälp av Ash. Precis, det ligger på Brittle Hollow och man måste teleportera sig dit från Ash Twin. Ja. Yeah. Men innan man gör det så måste man flytta upp själva forgen. Mm-hmm. Men det finns en sån här ett kontrollrum och det ligger på Brittle Hollow. Hur fan ska man veta det? Ursäkta mig. Man lär sig. Ah, jo. Men det är det. Alltså, det går att ta sig direkt från kontrollrummet till Black Hole Forge. Okay. Det är bara att det är mycket svårare än att teleportera sig. Där är ju ett hål ju. Hitta han direkt där ju. Ja, pappa vet var man ska landa någonstans. Okej. Ah, det är det här stället. Okay. Ja. Där har man dåliga minnen, höll jag på att säga. Men... Hela planeten har dåliga minnen. Ja, alltså. Den här planeten är suger faktiskt. Ja, du måste stressa när man är på den här planeten. För att den håller på att gå sönder. Som det här kan man bli stressad av. Att ja, det... Men okej, håll dig runt hålet. Där är en hiss. Ja, det här var 100% meningen bara så du fattar det. Okej, okay. Ja. Är detta också meningen? Ja. Var det meningen? Det var meningen. Det var, allting som händer nu är meningen. Det gasar inte uppåt för mycket. Okej, okay, nu... Nej, det är för sent. Ja. Var det meningen Felix? Det var meningen, 100% meningen. Alltså jag följde en sån här playthrough av detta. Och blev typ helt chockad över hur snabbt han löste grejer. Ja. För det var ju han som spelade, han är någon sån här, men han jobbar typ med, inte kvantfysik, men någonting åt det hållet. Vissa grejer som jag tyckte var skitsvåra fixade han bara så. Och sen andra grejer som jag tyckte var liksom helt självklara fattar han inte alls. Bara, vad fan är det här? Det är det också, har man för högt intellekt, va? Ja. Då ser man inte de enkla sakerna. Precis. Behöver man inte när man är kvantfysiker. Ja. Ska jag visa dig en liten hemlighet, Felix? Du, det får du göra när som helst. Det finns en hemlig gång här. Någonstans
Här, titta. Nej, men titta. Den råkar jag bara hitta en gång. Det, ja, den är bra. Det känns som att man behöver råka hitta den för att hitta den. Det var en sån grej som han i den här letspelen gjorde. Han bara, oj, undrar om här finns någonting. Åh, oh, där var ju en hemlig ingång. Första han ser. Du, 100%. Han har spelat innan. Han har typ så spelat igenom hela bra. Nu ska jag säga att jag är kvantfysiker. Precis. Och bara, titta vad smart jag är. Ja. Det här kräver också sin kvantfysiker för att veta vad man ska nu. Betyder ner, upp. Oh, eller betyder upp, gärna ner. Gärna gjort, jag klarar inte det. Man ska på alla håll samtidigt, Felix. Wow, shit. Det är som är hemligheten. Helvete. Han som kör den här andra playthroughen, han lyckades med en grej som jag är helt chockad av att det hände honom. Ja, vadå? Ja, det kan jag inte säga. Nej. Det får du se senare. Han hittade Eye of the Universe. Bara sådär. Han bara råkade. Nej, men det är ungefär lika osannolikt. Oj. Jag kan inte säga vad det är, för då spoilar en annan grej. Kan jag berätta det sen om tre Let's Plays? Vi kommer inte klara det idag. Lite så. Man could retrieve the warp core from the vessel. This would require a return to Dark Bramble. Det är den vi vill åt. Precis, de behövde en warp core till Ash Twin. Men den i the vessel är i trasig. We could craft a new advanced warp core inspired by the vessel's warp core. Ja, snälla, säg vad den är någonstans. I would very much like to craft such a powerful core. More relevantly, I believe the Black Hole Forge crew and I could recreate the basic design. Där fick vi en ledtråd till vad vi ska kolla någonstans. Black Hole Forge. Controls. Controls till och med. Mannen nu, där vi börjar närma oss här. Kan man gå här? Ja, det kunde man. Ja, lugnt. Det hade varit lite. Den är bara. Jävla avancerade kontroller här alltså. Ja, upp eller ner? Ner, kanske. Så nu kan man sticka till den alltså. Japp. Men då måste man sticka till Ash Twin, eller hur? Ja. Vart är skeppet? Den svåra vägen, det är att man liksom hoppar ut, flyger runt det svarta hålet, slungar sig där. Oj. Och sen tillbaka hit och landar. Och då finns det så här gravitationsplattor här uppe. Så man vänder sig mitt i luften och landar. Shit. Nej, det ska vi inte pröva. Jag fick lite ont i huvudet bara du sa det där. Så också framför mig dö. 25 gånger typ. Ja, precis. Åtminstone 25 gånger. Så att, vi tar inte det hållet. Nej, så vi ska till skeppet då alltså. Frågan är man hinner detta innan allt går åt helvete. Det tror jag. Du tror det? Ja, om vi inte gör några fatala misstag. Du, mitt andra namn är Fatala Misstag. Ja, ah, okej. Okay. Det borde du veta. Mina föräldrar var väldigt förutsägande. De visste vilket jävla fuck-up jag skulle bli. Så fort du kom ut så var det bara, det här var ett fatalt misstag. Helvete. Felix, fatalt misstag, når det får bli det. Snorre också. Snorre. Ja, men helvete. Se jo, mannen. Då köttar vi. Ash Twin. Here we go. Men nu får du andra hållet. Jag klarar. Ja, det är lugnt. Landar vi här nu så har vi det. Exit chip, okay. Exit chip, exit chip. Okej. Okay. Så ja, nu bör vi hamna vid The Black Hole Forge. Zoom. Yep. Här är den. Där är den ju. Nu ska vi se. Yarrow believes he spotted a flaw in the warp tower designs, namely that one of the warp towers on Ashtwin will never activate because its warp receiver will never align overhead. Does your romantic interest think a warp tower's alignment point is its receiver? Does he not know that a warp receiver always align with the center of its corresponding astral body? Fattar hon inte det? Alltså. Han är ingen kvantfysiker. Nej, han, alltså. Behövs inte ens vara en kvantfysiker för att veta det. Det första jag visste när jag kom ut av min mor. Alltså. Ja. Och därför de sa, det här var ett fatalt misstag. Och jag chattade om kvantfysik det första han gör. Helvete. Så det de menar är då att det är en planet man inte kommer in i. Eller det var det de trodde i alla fall. Och det är ju Ash Twin. För att de är ju på Ash Twin. Teleportstationen. Men de menar att det finns ett sätt ändå. The advanced warp core is ready to be installed in the central chamber of Ash Twin. So, the frog är ju var den är någonstans. Det finns en sak vi inte gjort än. Vi har inte varit på Quantum Moon. Precis. Det är den stora grejen som vi inte har rört. Vi bara testar, vi kör dit direkt. Vet inte var den är då? Nej. Nej, okej. Hittar den då? Jag vill bara trycka på hitta-knappen så. Ja. Okej, Quantum Moon. Let's find. Vilken planet har en måne den inte borde ha? Quantum Moon, den hoppar ju runt med olika planeter liksom. Just det. Titta. Där är en måne den inte borde ha. Eller är den kvar? Inte längre. Men. Den hoppade igen. Där är den. Sådär. Går det inte att autopilota lite? Eller nu är den borta igen. For fuck's sake. Nu är den vid Brill Hollow. Du får först den är kvar då. Ja. Det är inte någon sån grej att när man går in i kartan så flyttas den. Du, där är den. Ja, där. Okej. Den bara dök upp nu. Mannen. Nu ska vi också landa på den. Men då försvann den. Ja, men
Alltså. Kanske så länge vi har den i vår sajt. Mm. Så vågar de inte. Programmerarna bara, de kommer att bli arga om den försvinner. Quantum Moon, here we come. Oj. Flög vi igenom den? Ja. Den är Giant Deep. Men vi är vid Giant Deep. Och in här. För här finns en av ledtrådarna till hur man kommer dit. Okej. Okay. Till Quantum Moon menar du? Precis. Och sen bara flyger vi rätt in. Rätt in. Rätt in. Så länge vi inte krockar med någonting så är det nog... Ja, det gör vi såklart. Ja, men vad fan. Råkade bara där. Det är ju typ nästan inga öar här. Och så är det liksom precis där. För det här är rök. Så, där. Nu hoppar vi ut. Nej. Vad menar du? Var det att det skulle vara en dålig idé eller vad då? Ja. Jag tittar. Här är han ju. Det är han ju. Det är Gabbo. Gabbo. So hey, don't freak out or anything, but lately I keep like dying repeatedly. I don't know, it's pretty weird. What about you? Have you died lately? Or is it just me? No, it's me too. We're in a time loop. Mm. Time has been behaving unusually lately. Yeah, a time loop makes sense. Cool. Looks like you and I are the only ones who can tell that time's gone all weird. I try radioing Hornfels and asking if they died too, but they thought I was being metaphorical. Äntligen träffar man någon som fattar mannen. And here's another weird one for you. Every time I die, all of my memories from that loop replay back to me. Somehow, mannen. I'm pretty sure that's related to this big stone Numai statue I found on one of the other islands. I was looking at it and the statue opened its eyes and started glowing. It replayed my memories like I'd seen them through my own eyes. Just like what happens each time I die. Och där är vår skepp. Bra landning. Mycket bra. Då får vi ta en annan ö då. Ska bara se om vi kan ens komma till dem. Oh. Nej. Jag tror det är kört. Vi får väl bara drunkna. Ja, eller simma. Man kanske kan simma till den andra ön. Det är en ny. Titta! Ja då. Jag tror detta är statyön nu. Statue workshop. Går inte komma in. Kan aldrig bara vara att man går in genom dörren i den här spelet. We're going to test the memory statues tonight. Flux says it could be dangerous, so we can't come. But what if we didn't use the door and snuck in the other way? Så det finns en hemlig ingång ni har hit alltså. Jag har nog tänkt på det, men han, Gabbro, han har ju också fått ett staty. Och när man kollar på den här Ash Twin-grejen så är det ju tre masker som lyser. Så där är fler personer? Där är en till. En till? Någon. Någonstans. Som också är med i loopen. Det är inte han i alla fall. Nej, det är inte han. Den jäveln. Kan vi vara säkra på. Så vem är det? Mm. Har vi en... Och vi har landningsplattan här också. Ja, jo, fast... Om vi kommer dit. Nu jävla... Då landar vi bredvid. Ja. Ja, men för fan. Och nu flyger den ut i rymden. Nej, men vi... Ja, för helvete. Åh, gud. Nu. Nej. Nu. Exit chip. Vad fan du... Den är uppe i luften. Där kommer den ju. Titta. Ja, men titta. Nu så. In i landningsplattan. Så. Säker landning. Nu så. Då var vi tillbaka här. Utan några större... Fatala misstag. Men det skulle finnas en hemlig väg. Så de här ungarna. Var inte där någonting? Eller var det bara... Nej, men här är du. Vad är det? Vi är här nu. Vi kom in. Jaha. Det var ren händelse bara att... Ja men okej. Då är vi inne här i alla fall. Statyverkstan. Each statue will send a single Numai's memories to his or her own storage unit within Ash Twin. Each storage unit will be equipped with a mask, the statue's counterpart, which will be able to send those stored memories back to the corresponding Numai. Och den masken är den vi ser i alla flashbacks. Mm-hmm. Om man är riktigt dum i huvudet kan man få en sån här bilderboksförklaring också. Den är kopplad till den. Okej. Nu fattar jag. Det där borta med text och sånt. Jag klarar inte. Det var ju något man skulle läsa. Jag har inte lärt mig det alltså. Nej, jag pallar inte det. Men det här fattar jag. Nu är den och den okej. Det finns ju en ö till här. Om du går ut till höger. Där är dörren, ja. Där är en dörr. Där är inte dörren. Om vi flyger nu och letar efter en helt gigantisk cyklon. En gigantisk cyklon? Ja, de här är lite fjuttiga, tänker jag. Just det. Men om du flyger typ hitåt. Där den typ. Där? Oj, oj, oj. Flyg inte in i den, men flyg ut i rymden och sen upp. Upp i den. Mm, uppifrån tar man sig in liksom. Nu borde det gå. Ja, jäklar. Här är det. This tower shares with all who ask the knowledge needed to make his or her first quantum journey. Ja, det är bara att åka upp. Vi hoppas på det bästa. Ja, det är verkligen hoppas på det bästa här. Det är lite högt. Ser vi, ja.
Oj. Enter this place without friends. However, these are lessons to learn for yourself. Vi har inga vänner om det. Nej. Oj, oj, oj. Ah. Lugnt. Seek the wandering arch. Den där alltså. Den ja. Men. Jag får ta trappan. Nej, det är för låg gravitation. Eller för hög gravitation. Ah, the wandering arch. Ja, jag fattar. Mm. Oh my god, fucking skit jag själv. Eller vad är det? Du minns den här stenen i museet för länge sedan. När man kollar bort så flyttar den sig. Just det. Så man ska inte kolla bort helt enkelt. Kvantfysik är ju sånt att... Den flyttar sig och sånt. Den flyttar sig. När man observerar det, det är då den hamnar i det här stadiet. Liksom. Och när man inte kollar så kan den vara i ett helt annat stadie. Wow. Där är den. Observing a quantum object. Observing an image of a quantum object. These are the same. Observing a picture. Ja, man ska alltså ta en bild på det. Och sen går vi dit. Och så kommer den vara kvar där. Precis. För den skulle bara våga flytta sig. Där har vi den. Ja, det var nästan för lätt. The arch and the crystal do not naturally meet. Så att man typ så att tar en foto på den ena. Kan vara så. Gäller inte vad rummet. Mm. Men får den meet. Det du får göra är, nu ta en bild på detta. Ah, såklart. Ja, ja, ja. So, vem är det som är kvantfysikern? We offer our congratulations. You've learned the rule of quantum imaging. Take this knowledge with you on the remainder of your quantum pilgrimage. Remember, the other quantum shards have other lessons to teach. Du fattar vad vi ska göra med Quantum Moon. Vi ska ta en bild på den. Ja. Ja. Okej. Som de säger, det finns andra grejer vi inte har lärt oss än, va? Så det kommer inte funka. Men vi kan prova. Ett ställe vi har varit vid, men inte i, är ju det här Tower of Quantum Knowledge, andra tornet. Just det. På Brill Hollow. Trappan upp är förstörd, så det går inte att komma in där. Men det går att komma in där på ett annat sätt. Just det. Vet du hur? Nej. Gissa. Tänk att det är Brill Hollow. Vad är unikt med den planeten? Ja, det är ju att allting bara försvinner in i det svarta hålet liksom. Och sen kommer det ut. I det vita hålet. Så att man ska vara vid det vita hålet. För där finns ju ingen gravitation. Där kan man ta sig in utan att behöva det. Där, ja, titta. Titta. Där har vi det. Oj. Här har vi grejer. Welcome, Solanum. Your arrival here means you've completed your preparations on Giant's Deep and are ready to depart for the Quantum Moon. On your pilgrimage, the Quantum Moon will carry you, just as it carried me and many in our clan before me, to the moon's sixth and most secret location. You'll be aided in your pilgrimage by the shrine our clan built on the Quantum Moon. But remember this final rule. To explore the sixth location, the shrine must be on the moon's north pole. Mm. Oj, den där flyttar sig. Mm. Vad kan det betyda? Ah. Den symbolen. Det är Quantum, Quantum Moon. Moon. Ja. Så den visar vart den är någonstans. Så Quantum Moon kommer alltså vara vid the Eye of the Universe. Mm. Vid något tillfälle. Precis, det är det som är den hemliga sjätte platsen. Det är därför det inte syns på kartan ibland liksom bara. Var är den nu? Mm-hmm. Så om man är på Quantum Moon så kommer man så småningom dit. Varför sa du inte det här från början, Basse? Då hade Let's Playen varit 10 minuter lång. Det hade gått väldigt snabbt då. Ja. Frågan är då hur man landar på Quantum Moon. Jag tror du kan det. Med det här laget. Ja, men ta en bild på den. Precis, det är det som man ska göra helt enkelt. Ja. Så hela den här grejen med warp drive och sånt. Nej, du får se. Du får se. Du bara alltså, testa det om du kan. Jag skulle föreslagit i första avsnittet. Kan vi inte tänka till Quantum Moon? Ja, det gjorde aldrig. Nej. Leo, jag tror vi försökte. Du såg månen och försökte landa på den. Ah. Och sen försvann den så bara, oj, vad var det som hände? Ah, ja, vi går vidare. Men helvete. Där är det va? Ja. Så, och sen... Nej, va? Om jag bara visste. Precis. Så. Där. Precis. Och så håller vi uppe den. Nu jävlar! Att det var så härligt hela jävla tiden. Oj. Nu är vi här. Vi är här. Vi är på månen. Ska jag bara gå ur nu? Japp. Vågar vi verkligen det? Man måste vara modig, Felix. Ja, jo, det sista jag är. Men... Det ser bara ut som en skog. The fuck hände? What? Det bara började skaka. Det, jag vet inte om det var meningen riktigt. Nej. Det står också att den är där. Hej. Va? Flyter under. Okej. Okay. Skit i den. Nu är vi på kvantmånen. Så tornet där borta. Där är det. Okej. Då var vi inne här. Det är där den är. Mm. Kan man välja nu? På något sätt.
Alltså, nu jävlar får ni visa vad man gör. You have recalled the rule of quantum imaging. Recall the rule of the sixth location. Recall the rule of quantum entanglement. Sjätte locationen är ju... Där. Eye of the universe. Men den går bara nå när det här tornet har flyttat sig till planetens nordpol, eller månens nordpol. Så att... Gå inte ut härifrån. Ah. Allt du behöver finns här inne. Det är så? Mm. Vad har jag inte använt för skit? Signalscope. Ja, vi är på Quantum Moon. Tack för den infon. Ska jag ge en ledtråd? Du kan ge en ledtråd. Hur funkar månen? Varför flyttar den på sig? Rent spelpraktiskt liksom. Det är för att man kollar inte på den. Mm. Det är den flyttar sig. Ja. Så om jag inte kollar på månen så flyttar den sig. Ja. Det funkar inte så, men det finns ett annat sätt man kan jobba och inte kolla på månen. Fan, hur då? Det är en sån grej som är så uppenbar men ändå så jättesvår att komma på typ. Jag kommer säkert bli arg när jag blev lite sur när jag insåg vad det var. Det är inte bara så att man ska typ kolla ifrån. Nej. Eller nästan. Det är inte det här kolla upp. Det tänkte jag med att det var, för då ser man inte ner på den liksom. Men precis. Det var inte det. Men man ska inte gå ut härifrån. Nej, du ska vara kvar här inne. Man stänger dörren. Mm. Är det på riktigt? Nej. Nej. Och sen öppnar man igen. Nej. Nej, okay. Nästa, alltså det ska jag säga. Ja, det får nästan stäng dörren. Ja, det var det man skulle göra. Mm. Dra ner den kulan. Ja, jag gjorde det igen. Mm. Men, och sen... Släck ficklampan. Aha, men herregud. För nu ser du inte planeten längre, månen längre. Oh my god. Nu kan du gå ut, så är vi i en annan miljö. Vi testar igen bara. Så öppnar vi. Om du går ut nu. Men jag tror inte vi kommer ut, det är det som är problemet. Ja, det är en vägg i vägen. Men om vi hittar rätt position så kommer vi ut här. Så man kan ju så få göra det igen helt enkelt. Ja, men grejen är att nu flyttar den inte sig på månen. Så att om vi går ut och snurrar runt tills den är på ett bättre ställe, sen kan man gå in igen. Du menar, vi är här nu? Ja, om vi går en bit bort. Nu är den där. Nu är vi på ett nytt ställe. Nu. Så. Man kommer inte in till Nordpolen. Liksom. Om vi tar Twin-planeterna nu. Nu nästa. Går det att ta sig längre norrut nu? Det gör det. Ja, titta. Ja. Så när vi står på Nordpolen här, då snurrar vi runt tills vi ser det. Nu! Oh. Där, nu är den nära. Nu. Ja, nu är den på Nordpolen. Okej. Okay. Okej, stänger vi. Sanningens minut. Där, nu så. Här är vi då. Detta är alltså Eye of the Universe nu? Nej, inte riktigt. Nej. Detta är när månen är runt Eye of the Universe. Aha. Så månen förändrar sin karaktär liksom efter vilken planet den är vid. Oj. Så. Där har vi någonting. Okej, okay. Där är en som lever. Det minns den där tredje masken. Just det. Okej, okay, vi snackar med den här. Who are you? Inget svar. Ah, väldigt okej. Okay, Explain. Och sen, vad ska hon förklara? Quantum Moonstone, okej. Okay. Have you encountered a quantum shard on another planet? The shards look the same as the quantum moon surface does now, while at the eye. From this we can reasonably infer the quantum moon's natural state is as we see it now, and that the eye is its primary location. Given the quantum moon is the eye's moon, it's likely that any characteristics the moon exhibits are also exhibited by the eye itself. The quantum moon and its shards, for instance, are quantum, thus the eye is likely also quantum. För fan skynda nu. Snart kommer universum sprängas. Even though the eye cannot be reached from here, the quantum moon remains special to us, as it carries us nearer to the eye than any other place we know. Okay, Eye of the Universe is stone. The quantum moon probably exhibits macroscopic quantum behavior because of its proximity to the eye. Conscious observation forces a quantum object to collapse to a single possibility. But what would happen if a conscious observer somehow entered the eye itself? Over time? This has become my clan's greatest question.
för er som inte kan kvantfysik, va? Eller en sån här basic nivå som vi förstår det på. Så, det är väldigt basic. väldigt basic. Yeah. Men det är ju liksom att om man zoomar in väldigt, väldigt mycket så här, förbi atomer och allt sånt här in i precis vad som helst. Allting består av kvant, inte partiklar, men det är så här vågor typ, yeah, som rör sig. Och så länge de inte betraktas av någon så finns de i alla möjliga stadium samtidigt. Genom att beskåda det, att liksom fysiskt titta på det, så får man den att hamna i ett visst stadium. Det är lite sick. Det är ganska sick, är det. Och vi fattar inte det egentligen, vi här alltså. Men, vi har inte forskat på detta själva. Nej, det finns mycket smartare människor som har bättre koll på detta. Det finns experiment, vad är det? Man har en lampa typ och skiner det mot en vägg, och så har man ett papper emellan med två hål utklippta. Om man bara låter det vara och inte tittar på det, så kan man så här mäta efteråt att ja, men ljuspartiklarna hamnade här, ganska jämnt mönster som man hade förväntat sig. Men om man står där och tittar under tiden, så hamnar de i ett väldigt specifikt mönster för att de betraktas. The mere act of observing which slit it went through changed the behavior of the photons, almost as if they were aware they were being watched. Det är ganska insane. Det är det faktiskt. Och det är någonting sånt som detta handlar om, liksom att om man kommer in i the eye of the universe, om ingen är där, liksom, ja, det funkar universum som det ska. Men om någon kommer dit och tittar på vad det är som händer där, vad händer då? Det är det de försöker ta reda på. The eye is older than the universe itself, and my clan believes it dwells in an extremely distant orbit around this star system. Jag tror det är kört nu. Men vi har varit på månen i alla fall. Ja, det har vi. Men om du kommer ihåg det, men de sa att det går inte att ta sig från månen till eye of the universe. Så att det är a waste of time då alltså? Nej, nej. Det var det inte. Det är allt andra som har fått waste of time. Sättet man tar sig dit är fortfarande att hitta en warp core. Jag måste springa upp till toa, men sen ska jag förklara hur man gör, Felix. Ja, kan ja, se. När jag kommer tillbaka har Felix listat ut det själv. Det. Du har 2 minuter på dig. Ja, jag tror inte det kommer gå. In i solen är det man ska. Ah, jag ville se insidan av solen. Jag klarade det. Jag åkte in i solen. Det är inte det man ska göra det i alla fall. Det är inte det, okej. Okay. Du har testat i alla fall. Men du var på rätt bana. Det är mot solen alltså. Ja, du ska till Ashtwin. Ashtwin. Där är den, ja. Här finns ju teleporttorn. Och det är ett sånt vi ska använda. De har snackat mycket om att de gjorde en warp core, tog den till The Ashtwin Project, vilket är inuti planeten. Ja. Det är dit vi måste komma. Aha. Så när de här två tvillingtornen dyker upp, just det, så ska vi dit. Det ena har vi redan använt, det andra har vi inte använt. Det är alltså inte helt i onödan som vi har skaffat de här koordinaterna och sånt där. Nej, nej. För det här var så jävla dumt att vara. Man kan bara åka till Quantum Moon och sånt där. Det tar ju sin lilla tid. Top gameplay. Vänta på sanden rinna undan. Problemet här, det är det vi ska i. Men i och med att sanden måste vara ovanför en och taket är trasigt, så flyger man ut innan man hinner teleporteras. Vi kan se om du lyckas lösa det här pusslet. Och det tog mig en jävla tid. Man ska ju stå här. Ja. Yeah. Men gör man det, så är det kört. Men om man ställer sig här då? Ja, det är svaret. Är det för riktigt? Det är det. Vet du hur lång tid det tog mig att lista ut det? Va? Alltså det är så länge jag bara var där. Och jag insåg bara att, är jag dum i huvudet? Det finns en nisch och stå här. Men jag såg inte den. Jag såg den, men jag såg inte den. Det krävs att man har ett riktigt lågt IQ bara för att kunna se det. För jag tänkte liksom att om man står i mitten här, det är det man ska göra liksom. Att man ska liksom krocka med den på rätt sätt så att man fortfarande är kvar här inne. Yeah, på något yeah sätt. Och det har jag försökt typ 15 gånger. Men den här fattar jag liksom inte. Det var liksom den dummaste lösningen. Det var liksom för enkelt. Ja, det var ju tur att vi har ett geni här. Ja, precis. Ja, det är väl typ en av de första gångerna jag listar ut. Direkt. Nu så. Okej. Nu. Ja, det kändes som att det var rätt. Ja. Ja. Yep. Vi är framme. Är detta? Detta är Ashtwin Project. Inuti planeten. Shit. What the fuck? Det är detta vi har sett. We're nearly ready to activate the Ashtwin project. Here is what will happen. First, the sun station will receive the order to fire at the sun, prompting it to explode. Misslyckades. Yeah. Using the energy from the resulting supernova, the Ashtwin project will send the order for the orbital probe cannon to fire back in time by 22 minutes. Yeah. Exactly 22 minutes after these orders are received, the sun station will again trigger the supernova to send the probe data from this cannon launch back in time. In total, each cycle created by the Ashtwin project will last precisely 22 minutes. We can end this cycle at will. These words are difficult to write. The sun station did not work. Nej! Det visste vi redan. Kommer något nytt? We are halting our research into creating a supernova for this moment. A comet has newly arrived in the solar system and we're anxious to explore it.
It's been a very long time since we last explored somewhere new, so we're excited to welcome this comet. Imagine what knowledge might be gained there. Det var det sista de gjorde. Yeah. Man kan avsluta den här tidsloopen när man vill. Med den här antar jag. Okej, okay, jävlar är det. Så nu kommer vi avsluta den nu alltså. Om du drar den hit så får du en varning här borta. Ja, nej okej. Du skit i varningen. Där är den ju. Japp. Tack som fan. Wow. Nu har vi den warpcoren. Ja. Nu är detta projektet avstängt. Så att det... Vi återföljs inte längre. Oh fuck. Så om vi fuckar upp nu? Mm. Oh nej. Nej. Nu får du gasa Felix. Till skeppet ska vi sätta in denna warpcoren i The Vessel. Och The Vessel är... Inuti Dark Bramble. Åh, jävla pissplaneten, just det. Oh, en av de värsta planeterna av alla. Ja, yep. Vi ska dit igen. Solen kommer ju fortfarande sprängas. Ja, det går inte att stoppa. Och nu är det också... Åh, oh, de jävla fiskjävlarna. Nej. Tänk om inte vi hade upptäckt det här innan. Ja. Och så här. Åker hit första gången nu. Ja, det hade varit tråkigt. Sådär. Så ja. Och sen följer vi efter signalen. Så ja. Så. Och sen gasa. Och sen släpper vi gasen så fort det kommer nära. Nu. Släpp. Och nu... Inte röra någonting. Det här är stressigt för det är också det är väldigt nära nu att det kommer gå åt helvete. Lite till va? Lite ner. Okej, kom då. Som fan ut. Men fuck sake. Åh, för helvete. You're dead. Nej! Jävla skitspel. Fucking. Load previous save. Inte New Expedition. New Expedition? Fast tekniskt sett hade det gått och bara... Jaja. Det är det. Det är därför det går att vinna på 10 minuter. Ja. Åker du dit, tar den coren och flyger dit. Jaja. Så vinner du. Fan sjukt det hade varit om jag, när vi spelade det första gången, jag bara tog detta direkt. Mm. Bara, nej, det är nog något sånt här man gör, eller? Ja. precis det man ska göra. Ja. Okay. Så nu flyger vi. Okej, den sista flygturen. Det får vi se. Det i alla fall. Vi tar det lugnt, riktigt... jävla lugnt. För det tar längre tid om man fuckar upp. Precis. Och inte retrieve scout heller. Det hade varit otroligt korkat nu Felix. Ja. Felix, fatalt misstag nog. Gör inte detta. Nej, jag ska försöka inte göra det. Det man vill trycka dock. Alltså. Ja. Och lite uppåt först och sen pytt lite uppåt bara. Så vi kommer över den här grenen direkt. Och sen stanna. För nu tror jag vi klarar oss. Ja. Ja, vi klarar oss för vidare. Undan också. Grenen utan att behöva göra en rörelse till liksom. Okej. Okay. Nu är det safe. Yes, inga fiskar kvar. Nu jävlar! Nu kanske vi faktiskt klarar detta. Sätt in den! Gravitationen kommer tillbaka. Nu så. Och nu ser du där nere. Koordinaterna är där. Just det. Så. Ut utan att röra. Höger. Till nästa del. Och ut. Nästa. Så. Sen sista nu. Så. Okej. The end. Slut. Vi är här nu alltså. Nu är vi här. Eye of the universe. Långt där borta är vårt solsystem. Ja, nu då. Men gå tillbaka. Den kulan vi använder nu för att starta detta drar vi bak. Den här. Till andra positionen. Så går vi ut. Det är dörren. Oj. Nu är vi på The Eye of the Universe. Känns som att det inte man ska vara här riktigt. Kan man ångra sig? Du åker nog hem igen tror jag. Skit att äta. Här är det alltså. Då kör vi. Bara gå rätt ut här. Japp. Yep. Oh fuck. Kolla runt lite om jag... Okay, what the fuck? Det är ju här. Ja, det är det. The Nomai never got to see it for themselves, but thanks to their efforts and technology, a Hearthian was able to reach the other universe. Huh? Mm-hmm. Of all the life forms who will perish in the oncoming death of the universe, we will miss the anglerfish the least. Oh, hold on, actually.
What the fuck? Ser vi alla stjärnor? Alla solsystem som dör. Okej, man kan flytta på sig, men... what the fuck? Var det detta du väntade? Nej, inte riktigt. Det är väldigt som mindfuck allt detta alltså. Varje sån här är liksom ett solsystem. Eller en galax. Så snart finns ingen kvar alls. Jag antar att jag inte kan göra så mycket åt det. Verkar inte så. Ja, det var trist. Universum dog. Men jag är fortfarande här. Jag kommer ha sån Slenderman-spel. Kommer en sån riktigt jämska. Den nymåsen kommer. Unidentified signal. Hur? Det blir verkligen ett skräckspel den här sån. What the fuck? Men... Det var där själv du sa. Ja. När allting går åt helvete. Precis. Då får man äta en bränd marshmallow. Ja. Whoa. Hello? Do you hear music? Det är ganska fuckat alltså. Yep. I'm pretty sure we'll need the others for this next part. We'll need you, you know, everyone. Så vi ska hitta fler. Samla hela bandet då. Precis. Fuck off. Det var en illusion, Felix. Okej, okay, bara. Jag hade inte velat dö en sån ny. Nej. Gör om allt det detta. Hade varit rätt jävligt om de lade in det var. Åh, det finns en fisk som kan döda den. Ja, okej. Okay. Då var det samlade. Hela gänget. Alla Pokémon har vi samlat nu alltså. Ja då. Conscious Observer has entered the eye. I wonder what happens now. Mm. Is it time to find out? Jag tror det är dags. Det är dags. This song is new to me, but I am honored to be part of it. What do you say then? Should I get out the old harmonica? Yes. Here goes nothing. What do you say? Then we're ready to start the music? Ja, you're back som att det är vi håller på att göra. You can't wait to play the whole group again. Can I start? Yes. Shall I begin? Yes. Okay, okay. Mm-hmm. I'll do my best. Roast marshmallow. Ja, du kan göra det. Det är ditt bidrag till detta. Ja. Okej, nu jävlar ska vi se. Extend stick. Det är för jävla grant. Kolla upp. Oh. Shit. Det gillar det inte det jag gör. Nej. Hoppa. What the fuck? Rest in peace, my other. In the desert. Oh. What the fuck, alltså. Vad hände precis, Felix? Det kan man fråga sig. Ja, vi kommer in där i Eye of the Universe och sen händer lite knas, va? Ja, det som händer i slutet är att det blir en ny Big Bang, va? Så allting börjar om, liksom. Och jag tror att det är så att den skickar ut en signal för att folk skulle hitta den. Och tack vare att någon kom in där. Det är det som gör att universum skapas igen, liksom. Att det kommer ett nytt Big Bang. De har också sagt att Eye of the Universe är äldre än själva universumet. Så det måste ha funnits innan den förra Big Bang. Så det är en loop som sker, liksom. Ja, ja. Som är längre än 22 minuter. Ja, precis. Några 14 miljarder år eller någonting sånt. Ja, ja, ja. Ja, alltså... Man hade kunnat vinna ett upp 10 minuter. Ja, det går ju speedrunna rätt snabbt alltså. Ja, men ja, alltså det var jävligt nice spel. Jag har inte spelat någonting som är som detta riktigt. Nej, eller hur? Alla sett någonting i den här stilen redan. Och typ så här också att lösningen finns där hela tiden. Det är min framförögonen på en. Ja, till allting egentligen. Jag såg någon som pratade om att det är liksom ett rent kunskapsbaserat spel. Allting kan lösas genom att du bara lär dig mer om världen, liksom. Jo. För det finns andra spel där man, ja men du hittar ett ställe där du inte kan komma in än.
Men du fattar att okej, skaffar jag det här vapnet eller det här verktyget så kan jag komma in där. Jo. Det är lite så här, fast allting handlar om liksom kunskap om världen typ. Man har ändå velat se fler spel i den här stilen liksom. Mm. Det är ett nice koncept, men lite klurigt ibland. Väldigt klurigt ibland alltså. Det gick ju snabbare nu än när jag körde det själv. För att ja, jag kunde sätta bara, kan jag göra det här? Precis. Gör det här. Ja, men det var ändå många tillfällen man behövde lite ledtrådar liksom. Ja. Nu har vi nu kört i, kan det vara 12-13 timmar eller någonting. För mig tog det typ 22 timmar. Ja. Så dubbelt så lång tid. Det blir ett jävligt långt avsnitt där, misstänker jag. Ja, ja, ja. Det... Vi har filmat i snart 5 timmar. Det kommer en sån här liten Marvel-grej i slutet. Är det så? Han Marvel kommer in. Marvel bara, alla det som är Marvel. Ja, det här, allt det här. Har egentligen med nya Avengers att göra. Gå och se den på bio. Okej, nu kommer Marvel-biten. Okej, nu kommer den. Jag är redo. 14,3 biljarder i år. Your senare. Your senare. Fast inte biljarder. Nej. Biljarder i år. Biljarder i år. Oh shit. Detta är liksom alla nya världar som har skapats. Oh my god, är det Delsen sen eller? Ja, det är till Outer Wilds 2. Då kommer alla planeter vara sådana ihåliga. What? Vi missar tyvärr en fin detalj. Hade vi skjutit iväg vår så här scout launcher när vi var i Out of the Universe så hade den kommit här nu. det är en nice detalj. Ja. Det var Outer Wilds. Hoppas ni tyckte det var kul. Det tyckte vi, trots att det har sina frustrerande stunder. Alltså. Ja. Men det är ändå ett väldigt välgjort spel. Se fram emot att spela mer. Echoes of the Eye har vi ju kvar. Alltså. Det är sen. Det är lite annorlunda. Det är så. You'll see. Det är lite skräck och det är lite annorlunda mekanik. Men jag ska inte säga mer än så. Nej, spoiler inte. Någon. Inte googla någonting. Där, jag ska googla. Det var det. Tack för att ni kollade. Ses i nästa video. Hej då! Hej då!